på dig i skogen. Han hade just blivit könsmogen. Han satt i en glänta och lekte med snoppen. Då kom det något konstigt och kladdigt på kroppen. Då sprang han till morbror en bit därifrån. Han ville låna telefon. Han gick runt till alla han kände. Bjöd på kalas för alla sina vänner. Alla får sätta på lille Tore, både stora och små. Springa ner rumpan, var smal som en fik. Det var som att kumpa ett gammalt lik. Ja, det var! Kom igång i skolan, kom igång.